Jakobsson nickar vidare bollen, slås in i mitten från Albeck, det är Karabalik i mitten, där är Mellberg, där är Ljungberg, så faller Ljungberg och åter på 2 minuter och bollen går på boll, i mål, i mål, det är ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic, det är möjligt, han klackar bollen i mål, det är möjligt, det är möjligt, det är inte sant, England 2. Oh my days, Zlatan Ibrahimovic.